Liksom hej igen. Vi har sovit hemma hos brorsan Pekka. Åh nej. Morning sickness. Åh, stackars Julia. Hon mår inte bra. Kolla, åh nej. Och det är kladdigt här. Usch. Undrar om hon vill göra rent den här. Eller om hon tycker att det också är jätteäckligt. För att Neat Sims, de gillar att städa. Men Squeamish Sims, de brukar tycka att det här är skitäckligt och inte vill hålla på med det. Så jag har iakttagit medans Julia sov, så har jag iakttagit. Och jag tror inte att Linda här är gravid. Dessvärre. Ingen kusin. Så, men vi får hoppas att det händer lite senare. Däremot så har de nu skaffat sig en bar. Så det jag tänker göra är make drink for. Vi gör en drink åt henne. Kanske hon blir glad. Kolla. Åh nej. Ew, gross. Det var jätteäckligt att göra rent toan. Men vad gör man liksom? Så, men sen så måste jag äta. Ursäkta, jag är lite hes. Vill hon inte ha någon drink? Så gumman, du måste dricka. Alltså, det är liksom inte hälsosamt att dricka. Är det inte. Men what are you gonna do? Om vi bara gör en drink då, så får vi hoppas att hon vill ha den sen. En wrench. Det är väl ungefär som en skruvmejsel, eller? Screwdriver. Hamburgare. Ja, de där såg ju verkligen goda ut. Du kan inte bara lämna dem här. Det kommer börja brinna. Eller gör inte det, Sims 4. Kom ihåg. Åh nej. Hon är ju helt så här seg och konstig. Så, nu har vi gjort en drink. Men vi ska inte dricka den. Nej. Ställ ifrån dig den, tack. Put it away. Så. Hur ska vi... Kan vi ge den till henne? Okej. Okay. Nu har hon en drink i sitt inventory, eller? Ha? Ja. Okej. Ja, då får vi väl hoppas att hon dricker den då. Här, jag har gjort lite gråa hamburgare. Någon som vill ha? Gråa hamburgare någon? Hallå? Call to meal. Vi kan väl äta tillsammans, det vore väl trevligt. Alltså, de är fortfarande helt mysiga med varandra. De är ju nygifta i och för sig. Så att. Men jag tycker det är mysigt att de är så kära. Så vad vill du prata om? Åh, ni vet inte att jag är gravid ännu. Vet du det? Nej, vet du inte. Jag ska berätta för er att jag är gravid. Det kommer bli en liten sundinbebis snart. Titta här. Åh, hon blev jätteglad. Vad bra. Och han bara, vad sa ni? Vadå? Jag vill också veta. Men först ska jag berätta den här fantastiskt intressanta historien. Om vad han nu pratar om. Va? Han tycker inte att det var en riktigt bra idé. Bara, jo, det tyckte han. Han var lite orolig först. Han bara, men... Alltså, syran, du har liksom inte ens ett hus. För att... det måste vi göra. Vi måste åka och hälsa på Pico och se hur hon har det med Mia. Alltså, det var liksom inte så här att Pico och Mia slängde ut Julia när de gifte sig. Det var mer så här, det var en grej. Det är en grej som de gör i den här familjen. Att när man gifter sig så då flyttar vissa ut och vissa stannar kvar. För till exempel när Anton gifte sig, då stannade det ju ett gäng av syskonen kvar i huset. Till exempel Pekka här. Det var ju för att Amanda skulle ha plats, rum för fler barn. Det var fullt i huset. Man kan ju bara ha 8 personer i ett hus, sen blir det fullt. Det är en fysisk omöjlighet att en till ska sova där på natten. Förutom om de är på besök förstås. Men
Det tog ju lite tid innan Anton kunde gifta sig, så att Julia är nästan ett lite sladdbarn kan man säga. Men det märks inte så mycket nu, för nu är typ alla vuxna. Vad var jag? Nu mår hon illa. Men nu var vi ganska bra. Vad är klockan? Vi tar med oss Magnus. Han är trevlig. Hon vill prata med lampan. Det är det hon gör. Hon pratar med... Hon tror att hon bor i Dr. Snuggles världen. Där alla saker pratar. Magnus sover. Alltså vänta. Är det 5 på morgonen eller 5 på kvällen? Who cares? Just det, det är det som är bra med att ha på svenska också. Klockan är logisk. Här bor ju Pico och Mia. Här, tjej. Jag vill egentligen visa det här huset också, för det jag tycker det är så fint. Vi åker dit först. Här bor, fan heter hon? Louise bor där. Hon gifte sig med en gammal man. Jag tror att hon bara ville vara ensam. Hon hatar barn, så hon tycker att det var rätt jobbigt under uppväxten, tyckte hon. För det var fullt med barn överallt och hon var typ ofta jättearg och allting var ganska jobbigt. Men nu är alla hennes syskon vuxna, så nu tycker hon om dem. Alltså hon tyckte om alla sina syskon så, men hon tyckte det var jobbigt att det var fullt med ungar överallt. Nu går vi och knackar på. Ja, det är 5 på morgonen. Jag tror det var 5 på kvällen, så jag tyckte att det var konstigt att alla skulle sova. Men det gjorde de. Kommer någon av dem? Så här ser det ut. Det är ett traditionellt... Vänta, vi måste ta upp taket igen. Så, traditionellt svenskt hus. Ganska, i och för sig, väldigt platt här på framsidan. Jag skulle behöva ett litet tak här. Med rött hus med vita knutar. Jag tror jag använde fel sorts pelare för att de blir så mörka här. Men det är en del av skärmen, säger vi. Det ska vara så. Här i det här huset är Julia född. Så att hon har växt upp här. Och här anlade Amanda den här fina trädgården som hon tyckte att hon skulle ha. Sen här hade hon nog inte någon riktig plan riktigt. Alla ville att man skulle köpa den här bubbelkoppen här. Men det enda folk använder den till, det är att gå och sova i den. Alltså, jag fattar inte. Här är ett litet pittoreskt kök. Ja, typ allting här är väl lite pittoreskt egentligen. Här är en liten balkong som ingen kom på vad man skulle göra med. Ungefär som i vanliga svenska hem, antar jag. Här eller där sov Julia, kom inte ihåg. Men här var i alla fall Amandas säng. Men så hon satte upp lite bilder på sina barn. Det här är ju Anton och Linda. Och här har vi Louise. Och Louise och Minea. Fråga mig inte varför hon heter Minea. Jag kommer inte ihåg. Jag tror jag bara slängde runt med bokstäver. Här är någon kompis. För det här är Louise hus. Och hon stod inte ut. Hon bara... Eller... rum, menar jag. Hon bara, jag måste ha ett eget rum. Alltså, ni dödar mig. Så hon brukade ha den här dörren låst. Ingen fick komma in här. Och då var hon ganska nöjd med det. För att här sprang Julia runt och var ett barn. Hon är på att bli vansinnig. Men datorn har hon här i arbetsrummet. Och här satt Julia och ritade teckningar. Vilket störde Louise jättemycket. Alltså, du vet, syskon. Ja. Man kan ju bli störd på dem. Här är vi nu. Julia vill ha lite roligt. Aha. Hon vill spela schack kanske. Men då kan vi spela lite med Louise. Bygga upp lite relation. Kom Louise. Ja, och som sagt. Hon har ju också stora tuttar. Jag ser fram emot nästa generation. Kanske det är någon som inte har så här enorma honkers, eller vad det heter. Oh my god. Vi måste ju berätta.
Vänta, jag ska ha barn. Undrar vad hon tycker om det. Julia, vet du? Jag är liksom gravid. Och därför så måste jag gå på toaletten direkt när jag sagt det. Hon bara vinkar. Va? Vad säger du? Mikos Grenchy. Hon var liksom såhär, ja, nej men, okej. Okay. Det var bra. Husis. Den här tjejen, Jenny Munch, hon går runt här hela tiden. Jag vet inte vad hon gör där. Så, men Louise, jag lånar din dator. Va? Science fiction ska vi skriva en bok om. Eftersom det är så här galet tidigt på morgonen. Book title. Ja, jag tycker att boken ska heta book title. Julia i yttre rymden. Oj, rymden. Så. Science. Så. Book report. Titta, nu fick vi liksom för Julias resa fick vi 500. Så det var ganska nice. Vi är ju snart där med våran fantastiska 20 000 simoleoner mål. Heter det simoleoner? Simoleons. Simoler. Ja, jag vet inte. Men nu är boken färdig i alla fall. I think. Eller slutar bara. Nej, hon är färdig. Vi tar, går och duschar, vet jag. Åh nej! Eller, åh nej. Åh jippie. Nu syns det liksom att hon är gravid. Kolla. She is preggo. Så jag syns hela tiden för att det var en napp här. Men hon är liksom lite av den... får man säga mullig eller? Ja. Men hon är ju liksom inte trådsmal. Så man ser inte en baby bump på en gång. Som food. Kom igen. Bada fortare. Plask, plask. Vad gör Louise under tiden? Ja, vi lurade henne att sitta och spela schack. Vad gör du? Jaha, nu. Såna där saker gör hon. Då vet man att hon är galen. Det är sånt som det märks på. Sen här uppe har vi hittat lite... This is Violet. Every girl enable emotional aura på alltihop. Varför jag tycker... Jag vet inte. Ubiga. Whipna. Shuba. Okej. Okay. Whipna Shuba dog. Ja, okej, okay, den gör henne glad, tror jag. Ja, fantastiskt. Very good. Alltså, man får ju liksom ingenting gjort. För man måste gå och kissa hela tiden. Men vet du, så här, ät den där maten. Och sen så åker vi hem till Visit Mia Vanity. Ja, men du lär, jag har min syra där också. Hallå, Pico. Pico! Jag vet inte om Pico är ett riktigt namn, men hon heter det i alla fall. Våran fina syster som heter Pico. Ja, hej. Kolla, de är så kära. Nu följde den här fantastiska Magnus med oss i alla fall. Hej, vet du vad? Här är min syster. Kan vi gör så här. Och vi... Va? Titta, hon är också gravid. Baby bumps i plural. Frågan, när kommer din bebis? Den borde komma ungefär samtidigt som min. Lite före kanske. Invite to feel baby. Feel my baby. Och de är så kära. Alltså, så här var det. Pico ville gärna hitta sin själ frände. Så hon gick och slängde en peng i en brunn. Varpå Mia Valentin materialiserade sig framför hennes ögon.
Och ja, vad som gjorde för henne, hon var redan kär i henne från början liksom, när hon hoppade in i existensens ja, vad det nu heter. Så att de har ju varit jättekära sedan dess. Sen, vet du vad, jag ska berätta för dig. Sen dess så har de varit väldigt kära och de gifte sig och det var väldigt gulligt. Och de, jag tror att de är ganska lyckliga. Vi har inte knackat på dörren. Vart hon glad eller? Jag missade. Ja, hon var säkert jätteglad. Du kan få känna på min bebis som du vill. Vill du det? Vill du känna på bebisen? Ja, det vill jag. Yay. Oj, vad tjock den var. Eller va? Nej, så säger man väl inte. Jag måste gå in och kissa. Skynda dig. Jag måste kissa. Skynda, skynda. Knack, knack. Kom in. Här har Julia skrivit många böcker. Bredvid den här fantastiska bläckfisken som, just det, Picot är sån här rymdnörd. Så hon, det är hon som har byggt den här raketen där. Och den har hon åkt till rymden med många gånger. Samt en annan raket som jag byggde på en annan tomt, en annan sin. Den är mer uppgraderad, så jaha, nu tänker hon gå och lägga sig. Ja, jag ska bara visa köket. Här är köket. Jag visste inte alls, alltså, så här är det. Hela det här huset är byggt på sniskan. För jag tyckte det var kul, för då kan man ha trappen så här snett. Ja, och det är ju roligt och så, men det var väldigt svårt att möblera. Och så visste jag inte, kan man inte göra rakt så här med golven? Jag har inte lyckats. Så här är det kantigt. Men det funkar väl. Det är sovrummet. Ja, saker hände. Och vi ska åka och köpa. Men sov ordentligt. Jag ska köpa träningsbyxor. För mina har gått sönder. Så och eftersom Julia ändå tänker gå och lägga sig och sova med sin enorma mage just nu, så är det lagom att avsluta här. Och så ses vi imorgon. Och när jag säger imorgon, då menar jag alltså Julias morgon. När hon har sovit färdigt. Så ha det bra. Hej hej.